Dodo, säg du kan vara dadda helt själv. Fattar du det eller? Det var början av att säga. Dodo, säg. Hör du? Dodo, säg. Vad är det äckligt? Du ska dricka det där. Adriano, drick igen. Som du Dennis. Blir du sned? Dampis bebis. Vad letar du på? Vad Vad letar du efter? Inte på epilepsi eller dampis. Vad gör du nu? Drick. Eller rapis. Drick ordentligt. Så duktig Adriano. Duktig bebis. Alltså fuck dog, din hand ska inte vara där. Så svensk jag så. Nej. Wow, han har spilt överallt nu. Adriano, alltså jo. Han kommer bli helt klibbig. Alltså wow, jag